Edvin Tio som går i åtta höj. Sedan har vi på banan i det första hitet på banan 1 Filip Ramlid-Enesjö. Bana 2 Mattias Sörgel-Örby. Bana 3 Vincent Jonsson-Osby. 4 Arvin Edqvist-Växjö. 5 Daniel Sainz-Jönköping. 6 Viktor Sorelu-Värnamo. 7 Marcus Andelius-Nässjö. 8 Frans Johansson-Växjö. Fabian Lände på 40-94. Och om han pinnar på ordentligt nu så kommer han kanske under en riktigt fin tid. Och det gör han. Jag fick en litet underlag här innan av tränaren. Och då var det 24-03. Och i frågan under den tiden så innebär det ett svenskt rekord i klassen S9. Grattis! 1, 2, 3.